lite moln. Det är skönt. Mm. Och vi har 2 kilometer kanske.
är på väg till barnen. Underbart. Nej, det är nästan här. Det är så nära så. Nu är vi framme. Inte riktigt än. Okej, vad som helst kan hända på den här korta vägen. Man ska inte ropa hej innan man är överån. Eller?